Dags att sova. Det börjar bli sent på kvällen i Pocoyos och hans vänners värld. Och Pocoyo och Pato ska precis gå och lägga sig och... sova. Som sagt, de borde gå och lägga sig och sova. Hej Pocoyo. Det börjar bli sent, Pocoyo. Vet du vad man brukar göra när det börjar bli sent på kvällen? Pato har gått och lagt sig. Kan någon av er tala om för Pocoyo vad han borde göra nu? Gå och lägga sig! Ja, gå och lägga sig. Det är dags att sova. Nej! Oj då, det verkar som Pocoyo inte vill gå och lägga sig och sova. Men Pocoyo, alla behöver sova. Behöver inte du sova? Är du säker på det? Pocoyo? Jag tror att Pato vill säga att han behöver sova. Men han kan inte somna när han hör ditt flygplansljud. Åh, vad snällt, Pocoyo. Okej, nu blir det bra. Godnatt. Åh nej, vad är det nu då? Natti. Men när det är dags att sova ska man inte bygga torn med klossar, Pocoyo. Du kan bygga torn imorgon om du vill. Godnatt. Pocoyo? Pocoyo, när det är dags att sova ska man inte leka med tåg heller. Så där, ja, Pato. Han har äntligen somnat. Nu kan du också få sova. Oh, nej! Vad är det, Pato? Kan inte du somna nu, va? Okej. Jag kanske kan hjälpa dig. Kanske lite lugn musik. Då ska vi se... ja. Yeah.
Det fungerar inte. Jag vet. Kan ni hjälpa mig att sjunga en vaggvisa för Pato? Ja, vi kan sjunga! Är ni beredda? 1, 2, 3. La la la, la la la, la la la. Det ser ut som våra vänner äntligen har somnat. Godnatt, Pato. Godnatt, Pocoyo. Och godnatt till er också. Godnatt till alla. Och hurra för Pocoyo. Hej då. Vi ses snart igen. Byta färger. Där är Pocoyo. Hej på dig. Hej! Åh, vilka fina leksaker. Och vilka fina färger de har. Vad är det, Pocoyo? Har du fått syn på någonting? Hojsan! Vad är det där du har hittat, Pocoyo? Den där ser intressant ut. Knappar! Ja, varför inte? Gör ett försök. Tryck på en knapp så vi får se vad som händer. Titta där, ditt tåg blir plötsligt rött. Och titta där! Jag undrar vad det är som gör att leksaken ändrar färg. Vet du det, Pocoyo? Kan någon av er hjälpa Pocoyo? Vad var det han gjorde när färgerna ändrades? Han tryckte på knapparna! Ja, jag tror ni har rätt. När Pocoyo trycker på knapparna på den där leksaken så ändras färgerna. Prova att trycka på en ny knapp, Pocoyo. Ja, det är leksaken. Den ändrar färg på saker. Fantastiskt! Alla klossarna blev röda. Och ny färg på radion. Wow! Håll dig undan, Pato. Oj! Oj! Oj då! Oj. Färger, färger, färger. Oj, oj. Var lite försiktig, Pocoyo. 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 Tycker du att det är kul att ändra färger? Jaha. Och tror du att alla andra också tycker att det är kul?
Tror du verkligen det? Skulle du vilja att vi ändrar tillbaka allt till det normala igen, Pocoyo? Okej, det ska vi nog klara av. Vi måste bara komma ihåg vilken färg alla hade från början. Kan någon av er hjälpa Pocoyo? Ni kan väl skrika till när Pocoyo har ändrat till rätt färg. Sätt igång Pocoyo, prova några färger. För det första, vilken färg har Pato? Rosa? Nej! Blå? Nej! Gul? Det är rätt! Pato är gul! Ja! Och nu ska vi se vem som står på tur. Ja visst, ja, Ellie! Kan ni tala om för Pocoyo vilken färg Ellie ska ha? Gul? Blått? Nej! Rosa! Hon är rosa! Ja, hon ska förstås vara rosa. Ja, då tror jag vi är klara. Vad är det, Pato? Vad är fel? Oj då. Patos hatt har fortfarande inte rätt färg. Ser du det, Pocoyo? Bra jobbat, Pocoyo! Och bra jobbat alla ni andra! Hurra för Pocoyo! Hej då! Vi ses snart igen! Hej, Pocoyo! Hej! Titta! Vad har du hittat där, Pocoyo? Du vet inte. Kan någon av er tala om för Pocoyo vad det är? Fjärilslarv! Det är fjärilslarv! Fjärilslarv! Där kommer Ellie! Åh, hjälp, se upp! Vilken tur att du var här, Pocoyo. Det verkar som din lilla vän behöver någon som ser efter den. Fjärilslarv är intresserad av de där löven. Oj då. Fjärilslarver gillar visst att äta. Åh, vilken smaskig bakelse Pato har. Oj, var tog den vägen? Och den här fjärilslarven har verkligen god aptit. Vad finns det mer på menyn, Pocoyo? Ett bord? Jag tror inte att fjärilslarven äter upp ett... Oj, den måste vara jättehungrig. Den slukar till och med böcker.
är ledsen, Pato och Ellie, men Pocoyos lilla vän kan aldrig få nog av att äta. Det ser ut som din lilla vän har varit här. Bjärislarv. Vet du vad, Pocoyo? Efter allt den har ätit så kommer den att förändras. Ja, den har byggt en liten kokong åt sig själv. Kokong? Ja, en kokong är som en liten sovsäck där den lilla fjärilslarven kan vila. Kan du se något som ser ut så, Pocoyo? Ja, Pocoyo, din lilla vän är där inne. Tack, doktor Pato. När din lilla vän kommer ut ur kokongen, Pocoyo, så kan jag tala om för dig att du kommer att bli mycket förvånad. Vad var det? Jag tror jag ser Pocoyos vän. Är det någon av er som ser vad Pocoyos lilla vän har förvandlats till? En fjäril! En vacker fjäril! Ja! Fjärilslarv har blivit en fjäril! Ja, Pocoyo, din vän har verkligen förändrats. Fjärilen är också hungrig. Ja, Pocoyo, din vän har verkligen förändrats, men den har fortfarande samma aptit. Och den är fortfarande din vän. Hurra för Pocoyo! Vi ses snart igen. Valens födelsedag. Hej, Pocoyo. Vad gör du? Ja, självklart. Vi kan vänta. Du har ritat ett kort. Det var ett väldigt fint kort. Är det någon av er som kan säga vad Pocoyo har ritat? En val! Är det där kortet till valen? Vänta! Är det valens födelsedag idag? Ska valen ha födelsedagskalas? Ellie, ska du ta med dig en present till valen på födelsedagen? En ballong? Men hur slår man in den? Bra gjort, Pocoyo! Jag undrar om valen kommer att kunna gissa vad det är. Pato! Nu ska vi se vad Pato ska ge valen. Vilken läcker bakelse, Pato! Valen kommer att älska sina presenter. Till valen! Thank you.
Oj då. Det lät som en ballong som small. Oj, oj, oj. Men vi har fortfarande kvar födelsedagskortet och bakelsen. Vilken vacker fisk! Pato, jag tror att du har tappat något. Din bakelse. Någonting säger mig att den där fisken svalde den. Men ni har fortfarande kvar Pocoyos fina födelsedagskort. Ja! Där är valen! Det var mycket som hände på vägen hit, Valen. Alla hade med sig fina presenter till dig. Ellie tänkte ge dig en färgglad ballong. Men tyvärr så small den på vägen hit. Och Pato hade gjort en läcker bakelse. Men tyvärr åt en liten fisk upp den. Som tur är finns det en present kvar. Poco och jag har gjort ett jättefint födelsedagskort. Åh nej! Vattnet har förstört det fina kortet som Poco och jag har ritat. Ingen ballong, ingen bakelse och inget födelsedagskort. Titta! Valen är jätteglad i alla fall. Fast den inte har något födelsedagskort eller någon bakelse eller en ballong. Kan någon av er tala om för Pocoyo, Pato och Ellie vad, eller snarare vem, de har tagit med sig till valens kalas? De har tagit med sig själva! Ja visst! Pocoyo, Pato och Ellie är här. Hurra för den bästa presenten i hela världen! Vänner! Och hurra för Poco och jag. Vi ses snart igen. Hej då! Hej då! Rita med fantasi. Hej, Poco och jag. Hej! Oj, vad gör du? Ah, vilken fin Poco och jag. Kan någon av er säga vad Poco och jag har ritat? Just det, det är en fisk. En grön fisk. Och det är verkligen en fin liten grön fisk. Vad tänker du på nu, Pocoyo? Rita med! Jag vet. Vad säger som att rita ett ställe där fisken kan bo? Hej.
Hej Pato. Ser du vad Pocoyo ritar? Vad är det som är fel, Pato? Titta på det där! Är det någon av er som ser var fisken är? Den är uppe i himlen! Ja, det är fisk som är uppe i luften. Vilken fantasi du har, Pocoyo. Jag tror att Pato aldrig har sett en fisk som bor uppe i luften. Det måste vara en fågelfisk, en figel eller en fosk eller en flygfisk. Det spelar ingen roll. Vad ska du rita nu, Pocoyo? En söt blå liten fisk. Den är jättefin, Pocoyo. Oj då, jag undrar vem som kommer nu. Jag tror att Pocoyo vill överraska dig, Ellie. Tada! Titta på den där! Är det någon av er som ser var den här fisken bor? Bland träden! Ja, det var också riktigt fantasifullt, Pocoyo. Titta på den där fisken när han hoppar. Han är duktig på att svinga sig i lianerna. Jag tror inte Ellie har sett en fisk som bor bland träden förut. Rita Meja! Ska du rita en teckning till, Pocoyo? Jag undrar vad han tänker rita den här gången. Det är riktigt spännande. Åh, vilken jättefin röd fisk. Jag undrar var den röda fisken bor någonstans. Åh, titta där. Är det någon av er som ser var den söta lilla röda fisken bor? I havet! Ja, den bor under vattnet i havet. Ja, det är nog den här teckningen som visar var de flesta fiskarna egentligen bor. Wow! Oj, jösses. Ah, jag tror att Pocoyo försöker säga att han har ritat de här teckningarna till er, Pato och Ellie. Jag tycker att det här verkligen bevisar att allting blir mycket roligare när du använder fantasi. Vad är det här? En present till oss alla. Ah, tack Pocoyo. Den är jättefin. Hurra för Pocoyo och hans fina teckningar. Hej då! Vi ses snart igen!